Sidan islam.se tar sig an frågan om Guds existens och kan man tänka, han finns. Inledningsvis så hänvisar man till Charles Darwin som skriver att citat, om det finns en skapare och härskare av universum är en fråga som har besvarats jakande av några av de högsta intellekt som någonsin existerat, slutcitat. Och Darwin borde väl veta. Fortsätter man att läsa bara meningen efter så framgår det att han förhåller sig till en religiös föreställning som han inte nödvändigtvis delar. Han verkar snarare inte dela den. Islam.se gör två fel. 1. Använd aldrig Charles Darwin som kunskapsauktoritet inom kristendomen. Och 2. Ge aldrig ut källor. Källor tenderar att avslöja de som inte har täckning för frågan som de driver. Extra märkligt blir det när det visar sig att islam.se själva inte anser att Charles Darwin är en kunskapsauktoritet. Man tror nämligen inte att vi har evolverat från enklare former. Människans verk och uppfinningar manifesterar denna motsättning till fullo då ingen rent materiell kraft någonsin har byggt eller kan bygga och initiera en nukleär accelerator, ett tåg eller ens ett enkelt hjul. Det som menas här är att om någonting kan konstrueras så kan det inte uppstå naturligt. Alltså, kan det konstrueras så måste det konstrueras. Det här stämmer naturligtvis inte. Det finns massor med strukturer i naturen som vi inte har en aning om hur vi skulle göra för att bygga dem själva, till exempel den mänskliga hjärnan. Och är det inte så att alla galenpannor nu för tiden ska ha en egen teori bakom ateismen? Jajamensan, så även islam.se. Citat, ateister föds inte som ateister, vilket de själva är medvetna om. Deras medvetna beslut att avstå från religion och välja ateism uppstår i ett senare skede i livet. Ateisten upptäcker inte avsaknaden av Gud rent naturligt eller genom logisk eftertanke, utan snarare upptäcker han eller hon behovet av Gud för att sedan till varje pris sträva efter att förneka det och kämpa emot dess inre gnagande. Någon ateist som känner igen sig? Alltså inte det. Islam.se:s studier av ateismen var nog trots allt inte speciellt nogräknade. Ja, eller så kan det vara så att det är deras förnekande av tandfen som gnager.